när man startade upp, man säger den här omgången av flyktingmottagning, så är det 2007. Då kan man säga att där kom ungefär 150 flyktingar hit till Piteå under den perioden 2007-2011. Det är nämligen så att Piteå har skrivit en överenskommelse med Migrationsverket om att ta emot 40 flyktingar per år. Och bara det är ju en ganska liten siffra. Mm. Och inte ens den kvoten har vi riktigt lyckats fylla. Vi har ingen tradition, ingen historia att helt enkelt ta in människor från andra kulturer. Och det kan ju vara då en fördel att vi faktiskt inte har så många utlandsfödda, som gör att när du kommer så har du lättare att, framförallt kanske för barnen, om man kommer att ha barn eller skaffar sig barn, att barn kommer till skolan där man pratar svenska, om man nu hårdrar det lite. Det som är problemet här, och det är ju som jag nämnde förut lite grann, eller om bostäder, men också om arbetstillfällen. Det är ju klart att arbetstillfällen i Piteå idag är ju inte bra alls. Jag vill ju att det ska flytta hit folk. Och faktiskt är det så att idag vill ju även vår högsta kommunledning att det ska flytta hit folk. Från det perspektivet så är ju de siffror som vi har idag inte glädjande, utan tvärtom så är de ju ganska nedslående. Och det behöver nog hända något dramatiskt för att man ska se någon förändring där. Varför har det inte fungerat då? Ja, någonstans så tror jag att den slutsats som, om man säger, de nationella politikerna har sagt att det har varit alldeles för mycket omhändertagande istället för att egentligen hitta metoder att få ut människor i arbetsliv och i samhällsliv. Det finns säkert skäl till att vara självkritisk när det handlar om det. För visst har det säkert i många kommuner och på många ställen varit allt för lätt att man kommer till en kommun, man blir inskriven på socialtjänsten, på socialförvaltning, och där blir man kvar. Så du är inte nöjd med alltså, politikernas arbete här i Piteå med den här frågan? Nej, alltså sett utifrån det att jag tror att det skulle behöva tas lite nya politiska beslut. Vad skulle du vilja säga till alltså, kommunalråden Helena Stenberg och Peter Roslund? Det handlar ganska mycket om bostäder. Mm. Att det finns bostäder runt om i kommunen, inte bara på en ort. Risken är ju annars att det blir, även i Piteå, precis som på alla andra ställen, att det blir ett bostadsområde som på något sätt får som alla som kommer, och andra bostadsområden där bor det ingen. Och naturligtvis också att se till att kommunens egna förvaltningar öppnar upp, som att Piteå kommun som arbetsgivare öppnar upp sina arbetsplatser.